I want to tell you my secret now. Men, vill du he? No, men vad roligt. Berätt bara. I see dead people. Va? I see dead people. Vad är det du hade kommit? Jag trodde du skulle säga att ja, nu har jag varit och bokat biljetten till Vörårevyn. Men tydligen inte. Ja, jag ligger då och pjassar dig i sängen. Skärp det! Go ahead. Make my day. Nej, men snälla skjut inte. Jag har inte varit på Vörårevyn än. Don Corleone. Är jag en som inte vill komma på revyn? Hur ska vi få hidan? I'm gonna make him an offer he can't refuse. Ja, jag är ju bara nöjt dåligt erbjudande heller. Det är ju 2 timmar underhållning och kaffe och bulla i pausen.